Alltså den där, han kör ju konstigt. Ja, han är lite speciell. Jag kör ofta med Anneli. Jag slutar direkt. Har du någon? Jajamän, här är nycklarna till rummen. Och så biljetterna till musikalen. Se till att vara på rummet eller på teatern i god tid. Åh, tack! Tack för skjutsen! Och jag tar en nyckel och den tar jag hand om. Menar du att jag ska sitta på hotellrummet hela kvällen? Ja, det finns säkert så många tv-kanaler där på hotellet som du kan titta på. Och jag ska köpa läsk och chips åt dig. Och det blir så roligt så. Vad ska du med då, eller? Nej, för guds skull, för guds stanna, stanna! Jag hänger på, jag hänger på. Kom igen nu, farsan. Vi fick i alla fall en varsin. Du, håll dig på avstånd. Ja, vi kan ju i alla fall inte gå på någon teater. Vi har inga snyggkläder med oss. Men vadå? Ni är väl snygga i alla fall? Ja, det. Ja, men den måste ju ha slips, det vet jag. Och det har vi ingen. Ja, men du, det fixar jag åt er. Oroa dig inte. Raindrops on roses and whiskers on kittens. Bright covered kettles and warm woolen mittens. Brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Resan är slut från min buss och jag ut och jag låser den för natten. Ett vitt skim drar en smekande vind som en våg på strömmens vatten. Bilarnas brus i storstadens ljus där alla husar fram och jäktar på. Själv kan jag sitta ensam och titta innan jag ska gå. Vilken dag, nu ska jag gå på spå. Jag ska njuta, ta mig katten.